Det här är en Volkswagen Polo TSI, årsmodell 2012. Bilen står på tomgång. Och det här är en sån här modern bil så att bakljusen lyser inte. Det finns varselljusautomatik. Men bakljusen är inte inkopplade som det är alltså på modernare bilar. TSI alltså. Och ska vi se, här går det inte att öppna bakluckan inte. Vi ska ta en liten titt här. Man kan öppna bakluckan. Då måste man nog stänga av tror jag. Nu, titta, det fanns en knapp där. Som man trycker på. Nu. Titta, så här gjorde man. Vilka grejer. Så, hur ska man veta om det här? Hur ska man känna till det om man inte har haft en modern Volkswagen Polo förut? Här var det lite spolvätska och en domkraft. Ja, bagageutrymmet är inte så där jättestort. Det är ju inte så små bilar. Då ska vi se här. Jag tror jag ska sätta på motorn igen. Det här är en automatväxlad bil. Fläkten på. Några kontrolllampor här. Som jag inte riktigt förstår mig på. Ja, det är en dörr som är öppen. Och sen är det säkerhetsbältet som man ska sätta på. Och en grön symbol också. Det har nog med automatlådan att göra, tror jag. Ska se om man kan öppna upp huven och kolla hur det ser ut. Huven. Liters motor som tickar tyst. Titta här, oljefiltret sitter väldigt lätt till. Det är inte svårt att byta på den här modellen. Men det är en massa löv också. Alltså en tvärställd 1,4 liters motor. Och här, mina vänner, så lyser varselljusen. Elhissar förstås. Och elspeglar där. Så man blinkers. Så det blinkar i backspegeln också. Och termometer, trippmätare. Och så står det P där som betyder parkeringsläge. Och lite ventilation, fläkt och sånt förstås. Och handskvack. Man sitter ganska bra i den här polon tycker jag. Bra sikt framåt. Kanske inte lika bra sikt bakåt. Då har jag varit och handlat. Det blev 2 matkassar och de får plats här i bagageutrymmet på Volkswagen Polo. Men sen blir det trångt om man ska in mera. Då sitter jag här i Volkswagen Polo och ska köra iväg. Startar upp den. Jag startar här med vänsterhanden eftersom jag håller kameran i den andra handen. Sådär. Och så har vi växelväljaren där nere. Då ska vi i backen. Det är en automatbil det här. Så släppa lite på handbromsen också. Ja, då kör jag iväg. Och det här är alltså Volkswagen Polo. Volkswagens näst minsta modell. De har ju också en modell som heter Volkswagen Lupo som är ännu mindre. Och sen den modellen som är snäppet större, det är Volkswagen Golf. Så där i med D-Drive. Automat B.
bil alltså. Det är servostyrningen med de här små Volkswagen Polo-bilarna. Och det behövs faktiskt. Speciellt om man ska styra med en hand som jag gör nu. Och det är en liten bil. Inga problem att ta sig fram här på trånga parkeringsplatser in i stan. Nu börjar det att regna också. Sätter vi på vindrutetorkarna. Det finns ju alla möjliga hastigheter här. Intervalltorkar och allt sånt där som finns på moderna bilar. Så. Blinkers åt höger. Ett lågt behagligt ljud på blinkers. Spaken. Och växellådan, automatlådan växlar mjukt. Och jag tycker den växlar ganska mycket, den växlar tätt. Så det blir aldrig några speciellt höga varv innan en högre växel läggs i. Här kommer den i full fart. Ja, 1,4 liters motor i Volkswagen Polo. FSI heter den tror jag, eller heter den TSI, kommer inte ihåg. Svarar bra på gaspådrag. Sådär, nu ska vi åt vänster. Jag tycker att det är bra sikt framåt. De här stolparna förstås. Det finns airbags här uppe. Alltså krockkuddar i här stolparna här på sidan. Det är bra. Så den är ju säker på så vis. Men det är ju alltid så med små bilar att ju mindre bil man kör desto mindre plåt finns det som vid krock så att säga. Jag förstår vad jag menar. Här är 70. Och motorljudet är inte allt för högt. Väl isolerat kupé för att vara en liten bil. Svänger jag igen till vänster. Fick 1,4 liters motor i Polon. Det finns säkert, jag är inte påläst, det finns säkert både mindre och större motorer att välja mellan om man vill ha en Volkswagen Polo. Men det här tycker jag passar utmärkt för den här lilla bilen. Mm. Direkt styrning. Ligger bra på vägen bilen. Ja, tutan funkar också. Det är bra. Insidan och liten på utsidan som man brukar säga i reklamen. Och jag tror till och med att det är farthållare på den här modellen. Det är ju mycket utrustning på den här lilla Polon. Det är elhissar och det är elspeglar och det är AC-luftkonditionering. Alltså all den här utrustningen som man får på större modeller också. 3,5 grader ute, det är halt idag. Jag hör dubbdäcken som ligger an mot asfalten. Det finns tydligen radio också. Tycker man det här? Radio och CD-spelare. Nu kommer en sån här postbil här. Får se om man kan göra en omkörning. Oh, den svarar bra på gaspådrag, den lilla Polon. 1,4 liters motor. Inga problem med omkörningar. Det känns rätt sportigt tycker jag.
rondell och fartgupp. Det är mycket sånt inne i stan. Rondeller, fartgupp, trafik, och det är trångt. Då passar det utmärkt att ha en sån här liten polo inne i stan. Ingenting man kanske åker långresa med. Men de flesta brukar ju bara ha bilen inne i stan, och då kan man ju ha en sån här liten polo och köra omkring i. Ja, den utstrålar kvalitet. Den känns... Alltså, den sitter ihop okej. Okay. Det är liksom inte så på Citroën som jag har haft. Massa lösa plastdetaljer och klapp i spakarna och sånt där. Utan det här är tysk kvalitet. Även om Volkswagen då tyvärr hade en skandal. Det var en skandal i Volkswagen-koncernen. Man hade fuskat lite med utsläppen där. Och ställt om motorn då när de hade motortest. För att lura den här apparaturen. Så det är lite skamfilat Volkswagens rykte. Men jag vet inte om det gällde polon, det var något dieselmodell tror jag. Det är inga problem att köpa en sån här polo och köra omkring i. Volkswagen Polo 1,4.